att Vita spår mitt i det här brålet från läktarplats. Turen kommer! Ända hit för Jalo! Som Vitas fyller på med som vänsterback. Det är han som står för avslutet. Som ger returen för Javo att nypa till genom HIF-ben. Så att Per Hansson inte kan göra någonting åt det. Mats Wisby spelar upp i det offensiva straffområdet och fyller på i samband med det där läget. Och 2-1 helt plötsligt till Djurgården. Och det var i det ögonblicket som arenan klättrade upp i 113 decibel just före målet. Vilket tryck det var här från läktarplats. Och så kommer Djurgårdsspelarnas svar till publiken i form av 2-1. Och frågan är, vad händer med Helsingborg nu? Serieledande HIF som inte har förlorat på bortaplan sedan den 2 september. Förra året mot AIK. 12 raka matcher borta. Samma decibeltal på. Och nu hoppar hela arenan, ja, det är faktiskt. Mäktig syn. Och hälsningen där är riktad till en annan Stockholmskollega, nämligen AIK, som kommer hit på derby den 26 september.